Det kan vara oerhört smärtsamt att inte få träffa sin anhörig. Hos oss så är närstående en del av teamet. Och det är väldigt viktigt att närstående får vara uppdaterade, får veta hur är det, hur mår min mamma och pappa. Att man regelbundet har kontakt med närstående. Efter en tid förstod vi att vi måste hitta på något annat än Skype och FaceTime för att man behövde träffas i verkliga livet, i verkligheten. Så vi skapade vår utomhus-oas. Inför varje besök så följer vi en checklista för att checka av att anhöriga fått information om restriktioner, hur de ska bete sig och vilka hygienrutiner som råder. Det är en fantastisk känsla att se alla kära återseende. Det har gått lång tid och det blir fantastiska möten. Det känns väldigt skönt. Det känns väldigt skönt. Jag besöker honom nästan en till två gånger i veckan innan. Från att det går till att man bara får träffas eller lyssna på eller prata med honom per telefon. Det är ju väldigt stor skillnad. Så nu när man kan se honom så får man ju en helt andra nyanser av det man... Jag såg att han var väldigt solbränd idag till exempel. Det är inte någonting man ser över FaceTime på samma sätt. Ja, jag tycker det funkar alldeles utmärkt. Men så här är ju situationen och man kan ju inte göra så mycket åt det. Men att göra det på så här och göra det så här mysigt med lite kakor och sitta och prata och göra det så här avslappnat tycker jag är ju väldigt trevligt. Mycket, mycket trevligt. Jag tycker ju att samtalen är annorlunda som vi har. Man pratar mycket friare och vi kan skämta på ett annat sätt än vad man... Det blir lite grann när man pratar i telefon så blir det rätt så direkt på till sak liksom så här. Och här kan vi prata lite mer fritt och det är mer avslappnat. Så att jag tycker att det känns som att han blir gladare liksom. Och det känns så mycket skönare i hjärtat att kunna ses. Och att man... Eftersom jag kan inte krama om honom, men detta är det näst bästa. Liksom, att man ändå kan sitta runt ett bord och samtala. Och han är, ja, så man kan se de här olika nyanserna. Vad de har gjort här, att kunna göra den här möjligheten, gör mig väldigt rörd. För jag är väldigt nära min pappa och mina systrar likadant. Och för oss att inte kunna träffa honom, det har varit väldigt hårt. Men att... Att de här lägger så mycket tid och kraft på detta, att vi ska kunna få ses och hjälpa och ta tid så pappa kan få ringa oss via FaceTime. Ja, det betyder hur mycket som helst. Det gör så gott i hjärtat för oss allihopa.